Jag heter Sara, jag är 39. Jag kommer att göra en ögonbrynstransplantation. Jag gjorde en ögonbrynstatuering och efter det så trillade allt hår av. Och det var kanske 2 år sedan. Och dessförinnan hade jag ganska tunna ögonbryn. Så jag har nog kanske inte funderat på en hårtransplantation mer än i 2 år kanske. Jag googlade en hel del. Och så hittade jag Nordic Hair Clinic, alltså er klinik. Och ni hade jättefina recensioner. Så då tänkte jag, men jag bokar en konsultation. Så gick jag hit och träffade Fredrik. Och på den vägen var det. Jag var här i augusti på konsultation och nu är det november, så ganska snabbt gick det ju. Det jag var rädd för, det är ju R efteråt, att det ska synas, att det blir, det är ändå i ansiktet. Så det var väl det som gjorde att jag tvekade. Jag ser fram emot att det ska bli klart, inte så farligt nervöst faktiskt. Det är ju inte något jätteingrepp så, egentligen. Jag ser jättemycket fram emot att göra det i alla fall.